Alla som har ett intresse för religion måste ha funderat på om man anser att Jesus verkligen har funnits. Jag brukar svara nej på den frågan, men det beror på hur man egentligen definierar Jesus. Om Jesus var en polariserande sektledare från Mellanöstern som inspirerade evangelisterna, så går jag gärna med på att han har funnits. Men om Jesus var Guds son, född av en jungfru och återuppstånden på tredje dagen, så säger jag nej. Att det fanns religiösa galningar som i små obskyra sekter för 2000 år sedan opponerade sig mot judendomen är för mig inget konstigt. Men att någon av dessa sektledare idag skulle ge legitimitet åt en världsreligion är för mig helt orimligt. En historisk förebild för Jesus, den historiske Jesus, säger något om kristendomens ursprung, inte något om kristendomens trovärdighet. Om man bryter ner argumentet blir feltänket tydligt. En eller flera sektledare har legat som grund till mytbildningen kring Jesus. Att anhängarna tillskriver fantastiska berättelser till sin sektledare är för den tiden Jesus skulle ha funnits ett känt trick. En eller flera historiska förebilder som kan ha existerat har icke-gudomligt ursprung och uppstod inte på den tredje dagen. Jesus kan ha funnits, men inte om man definierar Jesus som Guds son och så vidare. Alltså har inte Jesus funnits på riktigt. I det här läget spelar det ingen roll att historiska evidens för den Jesus som ligger till grund för kristendomen presenteras. Och sådana evidens har presenterats, eftersom dessa inte säger något om Guds son, endast något om dess förebild. Så om frågan om Jesus existens har någonting med kristendomens bild av Jesus att göra, så är svaret på frågan nej. Han har inte funnits på riktigt.